du fast? Ja, men håll med om att jag har blivit bättre på trätoppstafats. Ja, du beter dig mer och mer som en apa. Som en apa? Åh, jag har då aldrig fått en finare komplimang. De kommer! Ha? Släpp henne, din brutala vilde! Elinor! Elinor! Greenly! Hazel! Men vad gör ni? Vi har kommit för att rädda dig! Rädda mig? Miss Potter, Tarzan. Captain Gerald. Mina damer, jag går tillbaka till båten nu. Ha det så trevligt. Va? Nej, vänta! Lämna oss inte! Ta det lugnt, Jane. Vi ska beskydda dig mot den här vilden. Nej, ni förstår inte. Nej, släpp nu. Släpp mig. Släpp nu! Jag behöver inte bli räddad. Jag försökte att berätta att du var här av egen fri vilja och att du är trygg och lycklig här ute i djungeln. Men de vägrade lyssna och sen när jag berättade om djungelmannen. Djungelvilden? Tarzan är inte någon djungelvilde. Ni förstår, han har vuxit upp bland gorillor. Åh, givetvis. Jaha, ett av din fars forskningsprojekt. Jane, du kanske ska sätta tillbaka honom i buren nu. Buren? Har han en bur? Nej. Ni förstår inte. Tarzan är inget forskningsprojekt. Han är min man. Just det, professorn. När ni inte kom hem till England med Jane som planerat så trodde vi att det hänt något. Och något fruktansvärt som hindrade er från att åka hem. Ja, och sen hörde vi ryktena. Rykten. Oj då, har ni oroat er så för vår skull? Nåja, som ni märker har vi aldrig haft det bättre. Te? Det var en ovanlig smak. Lite anstrykning av jord. Ja, kanske lite grann. Ursäkta. Ja, vi har gjort vad vi kunnat med torkade fikon och bananblad. Ni har gjort ett utmärkt jobb med tanke på, omständigheterna. Ja, ni har ett påfallande pittoreskt litet hem här. Ja visst, visst har det charm, eller hur? Vet ni, det var faktiskt Tarzans föräldrar som byggde det. Jaså, Tarzan, berätta lite mer om din familj. Jag lärde aldrig känna dem. Det är sorgligare. De blev dödade av Sabor, leoparden. I det här rummet. Där borta. Och Tarzan, skulle du kunna tänka dig att plocka lite frukt till oss? Jag kommer snart. Åh nej, ingen brådska. Ta god tid på dig. Så hur går det med bråkmakarna? De är inga bråkmakare. De är Janes vänner. Saksamma. För min del litar jag aldrig på någon som har kläder. Man undrar ju vad de har att dölja. Jag tycker om Janes vänner. De luktar gott. Ja, de kan lukta mycket de vill. Jag säger bara att du ska vara på din vakt, Tarzan. Rätt vad det är vill Jane att du blir helt civiliserad. Och då är det hej dolianer och tjena byxor. Jane vill inte att jag...
om allt. Åh, kära Jane. Tarzan är inte alls en sån man vi trodde att du skulle gifta dig med. Men vi förstår att du gjorde det. Ja, han har ju robusta proportioner. Ja, vet ni att jag trivs fint med att bo här i djungeln med Tarzan? Trivs du? I djungeln? Oj, du har verkligen förändrats. Va? På vilket sätt? Jo, vad Eleanor menar är att den Jane Porter vi gick i skolan med var en riktig dam. Och nu, även om det är mysigt, så bor du i vad man ska säga... Ett träd. Du bor i ett träd. Men jag är fortfarande en dam. Jag är samma Jane Porter som ni gick i plugget med. Jag menar, vars skolkamrat ni var. Ja, faktiskt så kan jag glädja er med att jag har organiserat en utflykt till imorgon. Jag älskar utflykter. Så, på med finkläderna, flickor. Ni ska få se att vi kan vara riktigt civiliserade här. Här är frukt. Åh, Tarzan, det här kommer bli helt förtjusande. Vi ska äta lunch och recitera sonetter och spela badminton. Precis som alla ljuvliga utflykter jag arrangerade i England. Ja, alla som var ett namn i höger kretsar såg alltid fram emot en porterutflykt, om jag får säga det själv. Tar du på dig din pappas kostym, är du gullig? Tjena byxor! Hej då, leoner! Varför? Ja, i den civiliserade världen går män inte omkring i höftskinken. Du vet, det går inte för sig. Jag tar inte på mig den. Varför inte? Du skäms över mig. Åh nej, så är det verkligen inte alls. Jag vägrar låtsas vara något jag inte är. Tarzan! Oh. Oh. En strålande dag för en utflykt, inte sant? Vi ska väl inte gå mycket längre, käraste Jane. Jag är rädd att jag vill inte vara besvärlig, men... Fötterna verkar som skram. Vi är snart framme. Vad var det? Åh, Jane, jag vill inte verka ängslig, men jag tyckte jag hörde något. Åh, se så. Var inte rädda. Se er omkring. Jag tycker det påminner lite om en engelsk trädgård. En engelsk trädgård med en 7 meters pytonorm. Och var är din stora, starka beskyddare Tarzan någonstans? Han fick förhinder idag. Men det här kanske ni uppskattar. Åh, mildetid. Det är otroligt. Det är enastående. Flickor, välkomna till mitt paradis. Jag bara kom upp i det här trädet. Oj. Professor. Ja, jag ville bara prata med dig så jag... Nej, det här går bra. Vad är det du ville prata med mig om? Du ville prata med mig? Ja. Jag hörde om ditt lilla gnabb med Jane. Hon skäms över mig. Du vet, Jane är uppvuxen i ett samhälle där man ibland bryr sig mer om vad andra anser om eller än vad man anser om sig själv. Men det verkar inte vettigt. Nej, mycket i samhället gör inte det. Ett förslag, Tarzan. Jane lever i din djungelvärld varenda dag. Skulle det vara så förfärligt att leva i hennes civiliserade värld bara en dag? Nej, det skulle det inte. Tack, professor. Så ska det låta! Tarzan! Jag vill nog komma ner nu om du inte har... Hallå? Jane! Det här är så... Förtjusande, Jane! Djungeln kanske inte är så farlig ändå. Där ser ni, jag sa ju det. Vi kan vara riktigt civiliserade om vi så vill. Se så, hör på nu, Kiss.
Lasse. Tänk inte ens tanken att äta oss till middag, för jag tittar på oss. Vi är magra, vi är bara skinn och ben. Och jag har hört från pålitliga källor att britter smakar bittert. Ja, mycket. Oh ja, vi är bittra. Och seniga. Det är intressant. Ja, som sagt. Jane, du vet möjligtvis inte vad vi är, hör du? Vilse, hopplöst vilse i en farlig djungel. Nej, nu överdriver du en smula. Lite. Det börjar bli mörkt. Vad gör vi nu? Se så, flickor. Tarzan har lärt mig ett och annat. Och är det någon som vet hur man äter, sover, lever i djungeln, så är det Tarzan. Får jag presentera ett maffigt modelejon? Åh, du är snygg, Tarzan. Mycket civiliserad. Jane kommer att bli stolt. Åh, sablar. Har ni sett, va? Vi kom för sent till picknicken. Vad synd. Ja, om inte en av oss hade tagit ett termitrass, så. Som om vi skulle få ordentlig mat på den här picknicken. Modelejonet, festen är slut. Kom så jagar vi flamingor. Noro och Chita har varit här. Pantrarna. Åh nej. Jane var alltid så snäll. Och hennes vänner doftade så jul. Grymma öde. Varför? Påverkar det här min plan att jaga flamingor, eller? Jane och hennes vänner lever fortfarande. Vi ska hitta dem. Så ja, ta oss bara fram till Babianbäcken så ska vi nog hitta hem. Eller hur? Jane Roring, snälla. Vi gör vårt bästa för att hänga med, men jag är rädd att jag... Vi får blåsor! Just det. Åh, förlåt mig för min tanklöshet. Här, jag vet något som hjälper. Men vad gör du? Ni kan gå mycket fortare om vi bara gör några smärre justeringar. Åh, milda makter! Nej! Oh, nej, nej, Jane. De är italienska och det är äkta läder, det är... Skor. Då knallar vi på, flickor. Tänk om någon ser oss. Det enda vi ska oroa oss för är om de ser oss. Hur kommer vi förbi dem? Det är mörkt. Nu blir jag rädd. Hallå, Tarzan är ju med. Pantrarna sticker så fort de ser honom. Det var igår. Idag har han byxor. Där sa du något. Hitåt.
Det är bara alger. Det går att tvätta bort. Här, vi kan andas genom de här. Jane, har jag förstått saken rätt? Menar du att vi ska ner i den här, sörjan? Det är det enda sättet att få pantrarna att tappa vittringen. Jag tror vi kom undan. Nåja, tack för att du led i tysthet. Jag ber om ursäkt. Gör inte det, Greeley. Jane, ska det här föreställa en utflykt? Först klär du av oss i våra onämnbara. Sen tvingar du ner oss i träsk. Och vad ska vi göra härnäst? Grypta som gorillor och svinga oss i träden? Om det räddar våra liv. Om du inte har märkt det, så är det här djungeln. Det är inte en trädgårdsfest. Och det är dumt att jag låtsas det. Men just nu hänger våra liv på att ni gör som jag säger. Utan att tjafsa. Har ni förstått? Bra! Det var mycket bättre. Är det nu vi ska grynta som gorillor? Jane, tack för ett oförglömligt besök. Du lever ett beundransvärt liv. Jag avundas dig. Du har ju allt. Och då menar jag verkligen allt. Är han inte en bror möjligen? Eller en kusin? Jag är inte kräsen. Vi kommer att sakna dig så mycket.
Men skärp dig. Visa lite värdighet. Hej då, jag kommer att sakna er. Kom snart tillbaka. Jane, saknar du aldrig i London? Jo, någon gång ibland, men mina vänner har rätt. Jag har förändrats. Och jag gillar det. Nå, mitt kära moderlejon. Har du lust med en ny omgång av trätoppstaffat? Hallå? Tarzan? Är det någon där? Jag börjar faktiskt bli lite hungrig.